Pajsen byggt 86. Packed out to basement time. Nej, jag vill inte. Jag har inte en ny styrsystem som gör så. Jo, men vänta. Nu prövar jag in. Nej, men jag har inte det styrsystemet kvar på. Att ändra mekaniskt. Jag kan åka med dig till känna. Ja. Om du vill. Maskinistgatan 3, stadsdelen Gröndal i södra Stockholm. One core. Simple memory. Sounds like it is relay based. Thank you.
in i händerna.